Ja nyt tuntuu, että tähän alkaa ihan rakastua tähän taloon. Alltså jag har redan övernattat här, jag skulle flytta in genast, men frun kanske tänkte att vi skulle behöva vatten, el, värme. Meillä on täällä talo, pohjalaistalo, joka on rakennettu 1880-luvun loppupuolella. Se me todettiin aika varhain, että se talo itsessään pitää tuntua siltä, että sen haluaa kunnostaa. Että se talo itsessään on jo sellainen, että hei, tää on kaunis, tässä on jotain arvoa. Tähän kannattaa ryhtyä. No tässä se tosiaan nyt tuntuu siltä. No niin, tervetuloa taloon. Jag kom in bara, alltså ingen fara, taket har aldrig läckt så det kommer inte att rasa på oss. Inte kommer golvet säkert att rasa heller. Om man nu tittar på det där så är det en typexempel av vad man inte ska göra om man har mullbänkgrundning på huset. Man ska inte lägga plast på det. Så här ser du hur mögliga de här gamla golvplankorna är när vi stoppar fukten med plast och så sätter vi lastolevy på mer plast och så märker vi att oj, det här börjar bli fuktigt också, så vi sätter mer lastolevy och plast. Men här så ser man att stockväggarna är väldigt bra skick, de är inte fuktiga alls utan de är alldeles perfekta och det är väldigt bra virke det är byggt av. Och det har inte heller sparat på virke, utan det är stock hela vägen upp till taket. Nu har vi räknat också med finanser så här i förväg att om det nu ska gå helt åt skogen så blir det inte katastrof heller. Man kan göra mycket värre köp också. En sak jag har saknat mest när jag har bott i stan, den här känslan att vilja titta ut ur fönstret. Om man ser bara asfalt och väggar så är det inte så lockande. Mulle itselle tässä tulee myös se paluu lähemmäs luontoa, paluu ehkä siihen, missä ihmiset joskus oli ennen kaupungistumista, ja se tuntuu turvalliselta ja hyvältä. Vi har ju hur mycket som helst tomma hus i Finland. Man kan se på det som ett problem eller som en resurs, och i Korsholm så har vi valt att se på det som en resurs. Ödehusprojektet Många byar små har varit ett nytt sätt för kommunen att locka invånare, samtidigt som det är ett ställningstagande för bevarande av det värdefulla österbottniska byggnadsarvet och också ett viktigt hållbarhetsinitiativ. Att rusta upp ett gammalt hus är bra för plånboken, kulturmiljön och för vårt klimat. Yllätyksiähän tulee ihan varmasti.